Hej och välkomna tillbaka. Nu ska det verkligen bli, där är ni, glitter och glamour. Och det ska bli väldigt roligt tycker jag. Jag har bjudit in Malin Andrén som har märket By Malina. Och det bärs av Hollywoodstjärnor, Malin, och kronprinsessan Victoria brukar ha dina kläder. Mm. Och kanske prinsessa Madeleine också. Mm. Ja. Bland. Det är såna där riktigt härliga festkläder. Ja. Sammet, spets, guld. Är det sånt som du älskar? Ja, det är det. Och det har vi väl liksom blivit lite kända för, just långklänningar. Mm. Väldigt osvenskt, säger många. Mm. Så jag kanske är på fel marknad. Nej, det tror jag inte. Jag är så glad att du är här, för det är för mycket brunt och svart och grått. Ja. Vi börjar, va? Så får du berätta. Nu ska vi se. Det är Gabriella som kommer här. Oj, vad det ser guldigt ut. Ja, det här är då en hellång paljettklänning som sitter på en siden jersey, så att den har lite elastiskt i sig. Och vilket gör att den inte sticks. Så den är jätteskön att ha på sig faktiskt. Och en, ditt älsklingsplagg, vad jag förstod, är en, den här... Sammets... Smoking-kavajen. Ja. Som jag tycker är helt fantastiskt. Det är sidensammet. Så den är väldigt tunn. Mm. Och schysst att ha till jeans eller hur du vill klä upp och ner den. Som du sitter i nu med skinnbrallor. Jag måste be dig ta av kavajen, för den är så vacker att den är både lite klädd och ändå med en sån snygg passform. Ja. Mm. Nej, men det är ju den här jerseyn som gör att, att man kan sippa upp den tight. Och vem som helst kan ha den, eller? Ja, bara hålla in magen lite. Ja, just det. Spanks måste man ha. Jättesnygg. Tack snälla. Vad härligt också med rätt enkelt hår så där, så blir det inte gala utan... Nej, exakt. Och det här är då en av våra triumfer den här hösten. Spets, är det det som alla älskar? Ja, det har ju varit några säsonger i spets, men... Det är ändå, alltså, det är en väldigt exklusiv och glamorös känsla på spets. Mm. Och just den här när det är från topp till tå blir väldigt vackert. Det som är intressant är att du inte gör så naket heller, utan det är lite klädd arm. Och så kan vi väl se om du svänger om lite, den är jättevacker bak med, där är den mer urringad. Exakt. Mm. Och det har vi väl efter kunderna. Jag har lyssnat väldigt mycket på kunderna, för i början då gjorde jag väldigt mycket såna här spaghettiband och strapless och så. Men efter ett tag så känner man, okej, nu kan jag inte bara göra vad jag själv vill. Men tycker du inte själv om det där? För det ser väldigt bekvämt ut när man, och ändå är man så elegant. Och att man ska kunna ha BO under om man vill eller så. Jättevacker. Och sen är det ett svart tyg under, ser det ut som. För att få fram spetsmönstret lite. Tack så mycket. Du är ju uppväxt i en textilfamilj, eller ni har sytt mycket. Ja. Är det din mamma? Mamma är textillärare. Ja. Och vi har ju sytt, väldigt avdramatiserat sytt hela livet. Ja. Och varit runt kring tyger och så. Här är Simone som har en jättevacker, vad ska man säga, smoking, va? Ja, det är en sammetssmoking. Jag vet inte om det syns, men den är mörkblå, inte svart. Nej, den är mörkblå. Och... nu är Simone supersnygg utan någonting under här. Det kan man göra som man vill. Men den är faktiskt jättehärlig och det är sidensammet, så den faller jättefint. Och inte går att tvätta. Och du sa tidigare så hade man den där tjocka som man knappt kunde röra sig i sammeten. Ja, den här 80-talssammeten som många... och man ser lite större ut i den. Den här är faktiskt... Jättevacker. Ja, så supersnygg. Och sen om man vågar en sån där liten hatt. Turban. Turban heter det, ja. Ja, tack så mycket. Här kommer mer spets. Och en liten päls... Är det fusk? Jacka? Nej. Du vågar knappt säga det. Ja. Nej. Annars är det nästan svårt att se skillnaden. Ja, det är ju det. Så vi har tittat på det också, självklart. Mm. Just för att det kan vara lite känsligt så. Men, är det samma spetsidé fast den är grön? Men är det samma mönster? Det är samma mönster och den här är då grön kortklänning som kommer i lite olika färger och olika långa korta armar och så. Mm. Och jackan... Också tanken att man ska kunna ha lite mer till vardags och till fest. Och även den här klänningen om man sätter på en skinnjacka eller och kanske kofta eller vad som helst, så blir det något helt annat. Exakt. Och med strumpbyxor till hösten. Så.
Och där ser man ju också spetsen mot huden. Det blir så vackert. Jättefin. Ska du svänga runt lite? Den är mer klädd. Alltså. Den är mer kanske... lite formell. Användbar i andra sammanhang än bara galafest. Absolut. Och det är det vi vill visa lite. Att vi inte bara gör klänningar. Tänk, spets är alltid fantastiskt på något sätt. Ja, det är väldigt vackert. Den här franska spetsen som är lite tjockare framförallt. Tack så mycket. Väldigt härlig färg också, vad ska man säga? Smaragd eller... Ja. Det här är en liten vågad historia. Det är en sidenklänning i sidensatin som är öppen i ryggen och sen så en elastisk pälskrag över som är väldigt användbar. Det ser man inte riktigt. Nej, det är som ärmar, du får ta den. Den är som en... Nej, exakt. Den man drar över sig. Man drar över den. Smart, så du kan... om man fryser, för det gör man alltid om man ska stå ute. Man kan ha den som en krage eller så. Oj, den här var vacker. Siden är väl lite grann av ditt signum också? Vi gör ju bara siden. Jag tycker det är fint. Det är väldigt... Och det är inte alls så himla känsligt och ömtåligt som alla tror. En sås man, eller glass eller något, så är den förstörd. Men så det är det inte kanske riktigt. Inte toppen. Men, jo, men du kan ju tvätta. Alla våra skjortor och blusar 40 grader, inga problem. Men folk tror att det är kemtvätt och så. Det är ganska, det är väldigt slitstarkt siden faktiskt. Hög slits och sen är det, kan du visa ryggen en gång till, för den är ju fantastisk också. Om man vågar. Ja. Men den är ju vacker och sen är det ju bra om man kan dra över sig den där. Ja. Så att man inte står så där ute och huttrar utanför en kyrka. För det är mycket det som det används till, va? Och jag har ju lite sjalfobi. Jaha, det är så att jag gillar att man har en liten jacka eller en liten krage eller ett plagg, inte sjal. Tack så mycket. Det ser elastiskt ut, är det det? Sidanet? Nej, de har ju lite elastiskt tråd, så att det ska kunna liksom komma över höfterna. Och... Här är lite mer en chic, unga tjejens look. Det är väldigt mycket den här A-linjeformade kjolen nu. Och det är en kjol och det är thaisiden. Så att... Det ser nästan lite, fast om den har varit längre, 50-tal eller 60-tal ut. Lite faktiskt. Och sen har du en mönstrad topp som är... Det här är ett av våra... Har vi visat? Det här är, vi har två mönster under hösten. Det här heter Midnight Rose. Och är då alla toppar, alla skjortor, allting blir olika. För mönsterpassningen blir olika. Så här, olika, där ser du, ryggen blir väldigt annorlunda från fronten. För det är stora mönster, stora rapporter. Och det där är ju användbart om man har två delar, för då kan man ha dem lite var för sig. Absolut, absolut. Snyggt. Jättefint. Tack så mycket. Och sen är det då väldigt högklackade skor som har kommit tillbaka igen. Inte de där sköna platåer som man kunde vila sig lite. Absolut inte. Ja, här är vårt andra mönster för hösten som heter Fall Feather. Som är egentligen en tidig höst nu. I det här när alla har lite färg kvar och sådär. Så jag tycker det är jättefint. Där känner man igen lite de här fågelmönstren från förr i världen. På tyger, nästan möbeltygen har man sett det. Det sa min mamma också. Men inte det här ett möbeltyg? Men jag kommer ihåg att man tyckte så mycket om de där fåglarna. Ja, men det är ganska schysst att ha det på kläder, för det är ganska ovanligt. Jag har inte sett det så mycket. Så, och då en skinnjacka. Är det också din? Ja, i lammskinn. Sidenfoder, de är kviltad. Vilket också är bra, för då blir det inte så där jobbigt och tungt att ha på sig. Nej, och den blir större och större och större. Så man ska helst bara köpa en jättetajt storlek. Det blir jobbigt första tiden. Tack så mycket. Vi ska se. Det var ju också snyggt för en skjortkrage på det. Tack, ska vi se. Nu har vi fåglar fast på ett helt annat sätt. Det är nästan som en tavla. Ja, det ser vackert. Det är nästan som absolut vackrast när det är så här stora kläder. Det var därför lite jag fastnade för klänningar. För att jag ville få fram hela mönsterbilder. Fjädrar och fåglar. Och den ser väldigt skön ut. I höstfärg. Lite marock. Omlott. Jättefin. Den är man ensam om, tror jag. Ja, förhoppningsvis. Annars går man på fest och skräcken är det, om man möter en likadan. Ja, nej, exakt. Förhoppningsvis. För den är så ovanlig. Ja. Ska du vända dem lite, får vi se den ut bak också. Jättefin. Där kan man också se mönstret ännu tydligare.
Tack så mycket. Vi ska se, vi har en kvar med något som jag älskar, nämligen fickor. Ja. Det tycker jag är så skönt. Det är faktiskt också en efterfrågat att ha fickor på allt möjligt. Mm. Och här har vi satt det då på klänningen. Slipper man handväska på dansgolvet. Kan så. Ha sin mobil i. Ja. Men framför allt också, det är skönt men framförallt är det fint tycker jag. Och just den här också, att man får lite höft. Och den, de är markerade ordentligt. Och sen är den jättefin, den där ärmen. Jag vet inte vad det kallas. Holk. Holkarm, ja. Men just den här är en liten omlott sydd, så att säga. Jättesnygg. Mm. Fantastisk. Tack så mycket. Vi ska väl se om vi hinner med några, någon bild, annars lägger vi ut dem på min hemsida. Från vad du har för visningar här. Mm. Där är kappor också. Ja, höstkappor. Vi fick ju inte med allt här. Men höstkappor, paljetter... Färg är det mycket i dina grejer. Framförallt på våren. Härifrån Damernas Världs guldknappen. Där ni var nominerade. Där vi var nominerade. Måste vi sluta tyvärr, men vi lägger ut de där bilderna. Och så ska jag säga bara välkomna tillbaka imorgon. Då är det min bokklubb. Jan Guillou är här och jag har träffat Börje Salming. Det var roligt.